Är vi klara? Räknar du? Ja, jag vet, men är vi klara? 10 varv! Viking! Ready! Klara? Färdiga? Kör! Kom igen, Viking! Hitta stolpen, Viking! 10 varv! 10 varv! 1, 2, 3, det räcker med 5. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Till Jonas. Släpp. Till Jonas. Kom igen. Kom igen. Bella. Hit. Andra slag. Kom igen, slå. Slå. Många poäng som möjligt. Ja, men det var sista. Men han gjorde det. Ja, faktiskt. 25 kilo.